biblioteket, men det är det faktiskt inte. Var det pappa? Ja, men bra. Inte vet jag. Hur känns det för att man har liksom den stämpeln? Det är tråkigt. Det är jättesynd, för det är ju många som missar möjligheten att komma hit för att de håller sig undan och tror att det ska vara på ett annat sätt än där. Men vi har bra trevliga besökare här och vi har mycket aktiviteter också. Så det, vi hoppas att fler vill börja hitta hit igen. Vi går tillbaka ett par år som är dåligt för att det ska vara som kommer där som inte
rummet. Och sen så körde jag ett varv till och hon bara,